Välkomna till öppen föreläsning med professor Ariel Gobo. Vi är mycket glada att ha Ariel idag. Och Ariel ska vi prata rumtiden och krungning och supernovor. Ariel Gobo är professor i experimental partikelfysik här i Stockholm universitet i fysikinstitution och Oscar Klein centrum här i Stockholm universitet. Ariel har tagit hennes doktorexamen från Stockholm universitet i 1992 och arbetar med sökande efter Higgs boson i CERN i Schweiz. Som postdoktorand inom 1992-1994 vid Lawrence Berkeley laboratoriet i USA. Han är bland pionjärer med både byggen Amanda Neutrino-teleskopet i Antarktika och Supernova kosmologiprojektet. De senare projekten tänker att expandera av universum, vilken ledde till Nobelpris i fysik 2011. Ariel Gobo har delat också en grundläggande fysikpriset här, Grundbergpris 2007, med min kollega i Supernova kosmologiprojektet. Ariel har varit också chefen till Oscar Klein Centrum från 2015 till 2016 och sedan 2017 han ledde en stor projekt med gravitational radiation, elektromagnetic astroparticle transition, biofinansierad från Vetenskapsrådet. I 2016 Ariel har var anvald till Kungliga Vetenskapsakademien. Hon har också varit medlem till Nobel kommittén här i fysik i KVA. Och nu Ariel till dig. Tack så mycket Mohammed och ja. Tack ska du ha och välkomna allihopa. Hoppas att jag hörs och syns och hoppas också att ni ser den vackra byggnaden på Alva Nova som ni tyvärr inte kan besöka idag. Men jag hoppas åtminstone att ni kan föreställa er hur det kommer att se ut igen när ni kan ha öppna föreläsningar som ni kan faktiskt komma till. Som Mohammed sa och som ni har sett så är rubriken, ämnet som jag kommer att prata om idag är rumtidens krökning och supernovor. Och ni som har varit online ett tag har kunnat se en supernova här i vänstra hörnet ett tag. Så jag tänkte då istället börja med att prata lite grann om det här med rumtiden och sen komma tillbaka till supernovorna. Så att idén med rumtiden är egentligen börjar så här att Einsteins speciella relativitetsteori, det är där i rumtiden verkligen börjat ta plats. Så idén, en av grundbultarna i Einsteins speciella relativitetsteori, det var att fysiklagarna skulle uppfattas likadant oavsett om en observatör står stilla eller rör sig. Nu var det så här, det som gjorde den speciella relativitetsteorin speciell, det var just att den bara befattade sig med system som inte accelererar. Så att observatörer och föremål som rör sig med konstant hastighet. Om man vill ha en bild av hur man kan rita rumtiden, hur man kan se rumtiden, så finns det här en figur man kan titta på. Som man kan förstå i och med att det handlar om en fyrdimensionell rymd. Vanliga djup, höjd och längd plus tiden. Just det faktum att det fyra dimensioner gör att det är väldigt svårt att rita. Det går inte att rita det på ett papper. Så här och då, det vanliga att man gör är att man så att säga förenklar bilden genom att ha en axel för tiden. Och sen förenklar de två rumsliga koordinater, eller tre rumsliga koordinater och bara visa två. Men det som den här teorin ledde till väldigt stora överraskningar. Det som gjorde det här speciellt är bland annat att tidsuppfattningen och rumsuppfattningen, eller tiden och rummet, det ter sig olika för olika observatörer beroende på hur snabbt de rör sig. Så till exempel, när man två observatörer som rör sig relativt varandra med väldigt stor hastighet, där den maximala hastigheten här är ljusets hastighet, kommer att ha en väldigt annorlunda uppfattning om hur snabbt klockor tickar. Och på samma sätt kommer de även att se
mäta olika längder på föremål som rör sig med olika hastigheter. Så här ser vi direkt att rumtiden är inte alls den här fasta, enformiga, konstanta, tredimensionella bilden som vi kanske är vana vid. Utan den har en dynamik som är ganska intressant. Och 10 år senare så tog Einstein och tog det här ett steg vidare. Han då, det som gjorde den speciella relativitetsteorin speciell var att den inte omfattade accelererande system. Men det gör däremot den allmänna. Och med detta så omfattar den även tyngdkraften. En väldigt speciell situation som vi kommer att titta på, det är det här med fritt fall. Det vill säga när föremål faller i ett gravitation på grund av tyngdkraften, de faller i ett gravitationsfält utan att bromsa in. Och det här då, ni kanske har sett de här eller naturligtvis har talas om de här experimenten från Pisa-tornet där man släppte olika föremål så kom de fram samtidigt, åtminstone om man bortser det från luftmotståndet. Men några av er har kanske också sett det här med fritt fall när man tittar på astronauter i rymdstationen. Och det som jag vill ta fasta på här just med begreppet fritt fall, det är att kroppar uppfattas som tyngdlösa inom fritt fall. Så, som ni ser på den här bilden här, astronauterna och allting runt omkring dem, de beter sig som om de vore på ett område helt fritt från krafter. Men ett område helt fritt från krafter och accelerationer, det är precis vad den speciella relativitetsteorin beskriver. Och vi kommer använda oss av den här lilla associationen. För att göra detta, låt oss göra ett tankeexperiment. Och det här är ett tankeexperiment som så många andra Einstein låg bakom. Låt oss tänka oss att det finns en raket någonstans i rymden. Alltså, jag fattar inte. Som står stilla. Och raketen, låt oss säga att den har genomskinligt glas, genomskinliga väggar. Och de här, om vi tänker oss så här att om en observatör så att det är gravitationsfritt så att det är långt ifrån några kroppar. Låt oss tänka så här nu att i raketen så skickar man en stråle ljus från ena sidan, kortsidan av raketen till den andra. Eftersom ja, vi vet vad som händer, det finns inga krafter, ingenting. Så det här kommer naturligtvis, strålen kommer att åka rakt fram. Och det kommer se ut på samma sätt vare sig man är inne i raketen eller utanför raketen. Om vi nu växlar lite grann den här situationen, tänker oss att nu istället befinner sig raketen i fritt fall. Till exempel, den befinner sig ovanför jordklotet och den har hållit på fallen mot jorden fritt utan att några motorer är inblandade. Det är väl fortfarande så att precis som vi tog i fallet med de här astronauterna i rymdstationen, att för dem kommer det se ut precis som det ser ut i fallet där inga krafter finns. Och strålen kommer åka rakt fram på samma sätt. Men om vi nu tänker oss vad en observatör till exempel från jorden skulle se. Då skulle observatören från jorden se att samtidigt som strålen börjar sin färd till åt sidan så faller raketen en bit. Och därmed, då, när raketen träffar andra sidan av raketen så har naturligtvis strålbanan ser ut att ha varit korrekt. Eftersom den faktiskt på träffpunkten är den lite nedanför startpunkten. Det här är egentligen kärnan i vad Einstein tolkar som krökningen av rumtiden. Just det här att ljus och allt annat rör sig i krökta banor runt tunga kroppar. Eftersom bilden som han målar fram, det är faktiskt så att de här tunga kropparna kröker rumtiden. Så att egentligen kan ingenting annat röra sig än just i de här krökta banorna. Och det är inte bara i rummet som det finns en krökning, även klockorna tickar olika. Så klockor som är nära en tung kropp kommer att ticka långsammare
än en kropp längre bort. Det här har beskrivits av John Wheeler som på det här tycker jag väldigt träffande sättet att som det står här på engelska, space time tells matter how to move and matter tells space time how to curve. Så det finns en symbios mellan materia och rumtiden som runt omkring. Nu var det så här att det här var en teori och ingen teori är värd någonting om den inte kan testas experimentellt. Så Einstein var tidigt ute med att fundera på hur skulle man kunna visa att det verkligen är på det sättet, att rumtiden är krökt. Och en spännande idé som han kom fram till, det var att man kunde passa på när det var en solförmörkelse. Så man kunde faktiskt då se när månen är precis framför solen här så att den täcker den ljusa solskivan. Så kan man faktiskt se stjärnor som är bakom. Annars är solen för ljus. Så de här stjärnorna syns inte mot den där ljusa förgrunden. Men när månen täcker för ljuset här, då kan man ju se stjärnor bakom. Och det han då räknade fram, det var att om teorin stämde så skulle just när stjärnorna befann sig rakt bakom solen på det här sättet så skulle ljusstrålen böjas av, ungefär som jag visade här. Och så att för observatören på jorden skulle man uppfatta att stjärnan befann sig här fast det egentligen befinner sig här. Och den här vinkelskillnaden mellan den faktiska positionen och den observerade positionen, det är en vinkel på 1,74 bågsekunder. Som en vinkel som är ganska liten men dock mätbar för astronomer. Och det var redan mätbart när förra seklet. Och då just exakt att det blir 1,74 bågsekunder, det har att göra med i det här fallet radien på, eller avståndet från, så att säga, radiella avståndet mellan stjärnan och solens mitt och hur mycket solen väger. Och det var ju så då att i maj 1919 var det solförmörkelse och det var dessutom var bra väder så man kunde göra experimentet och så kunde man då visa att Einsteins förutsägelse stämde på vad man mätte. Så det här var ett gigantiskt genombrott för honom. Och jag tror att det är svårt att föreställa sig idag vilken status han fick direkt efter just det här. Så att han, när han så småningom kom till New York så ställde man upp med en parad för honom. Det här var helt oväntat och från över en natt mer eller mindre så blev Einstein världsberömd. Okej, så teorin var då i någon mening testad och sen klarade sig. Nästa sak som Einstein funderade på, det var ju huruvida det här hade några andra tänkbara astronomiska implikationer. Kunde man just mäta den här krökningen på något annat system än bara solen och stjärnorna bakom? Så en sak som han tidigt var inne på, redan ungefär samma år som man funderade på det här med solförmörkelsen och experimentet där, det var vad som skulle hända om man kan ha en stjärna framför en annan som fokuserar ljuset. Så rumtidens krökning runt förgrundsstjärnan skulle börja av och fokusera ljuset från bakgrundsljuset. Och det här var lite gulligt. Jag tycker han tänkte på det 1912 men skrev ner det här i en vetenskaplig artikel 36. Och då började med att säga att det var den här människan som besökte honom och han hade gjort en liten beräkning och den här Mandel bad honom att publicera det och just därför tyckte han att det var värt att publicera. Men annars tyckte han inte att det var så intressant och jag ska förklara varför han inte tyckte det var så intressant. Men så här, om vi då försöker föreställa oss vad det är som han räknade på. Här är observatören på jorden. Här finns en avlägsen stjärna. Och precis i siktlinjen finns en annan stjärna. Och den här stjärnan skulle då fungera som en lins. Det skulle verkligen fokusera ljuset. Om ni funderar på hur det här funkar så uppmanar jag er att testa det hemma redan ikväll. Ta en lampa eller ett levande ljus. Ta ett vinglas, rättare sagt foten av vinglas.
och riktar den mot ljuset, så kan ni se att ni kan precis rekonstruera det här systemet där ni istället för den här stjärnan här i mitten och källan, ni kan ersätta den med till exempel ett levande ljus, det är lite mysigare så, och det här vinglaset. Precis samma sak händer här, och om man håller på att vinkla lite med glaset, och jag säger det för vi kommer återkomma det, så kommer man ifrån den här perfekta symmetrin med ringen. Man kan få lite brutna delar cirkelsegment. Men det här är grunden av vad som kallas för gravitationslinsning. Skälet varför Einstein ändå tyckte att det här inte skulle vara så intressant, det var att när han räknade på det, och det här uttrycket, det är väldigt enkelt uttryck egentligen, det har att göra med hur tung linsen är, var avståndet mellan oss och linsen och källan. Om man sätter in det här så visar det sig att den här vinkeln, den här, hur stor vinkel på den här ringen skulle vara, ja, den skulle vara väldigt, väldigt, väldigt liten. Den skulle vara en miljon gånger mindre än effekten från solförmörkelsen. Alltså mikrovågsekunder, eller en miljard gånger mindre månen. Så det här var han säker på, att det här kunde astronomer inte mäta. Så att hans slutsats var att det finns tyvärr inte några förutsättningar för att observera det här. Så det här kunde vara slutet för det här. Om det inte var så att ett år senare, eller strax efter att den här artikeln publicerades, så var det en annan lysande fysiker och astronom, Fritz Zwicky från Schweiz, som då var verksam på Caltech i USA. Han tittade på vad Einstein hade publicerat och tyckte att nog Einstein hade varit lite för blygsam och lite för pessimistisk. För han tänkte så här att okej, fair enough, om det är så att linsen bara kan vara en stjärna, så är det problematiskt. Men 1937 då visste man ju redan att det fanns, att universum var fyllt med galaxer. Och till och med så att det fanns inte bara galaxer utan grupper av galaxer och galaxhopar. Och en sån här galax väger så otroligt mycket mer än en stjärna. Det väger som en miljon gånger solmassan. Så 10 på 12 nollor. Eller en galaxhop väger ytterligare 1000 gånger mer. Och som jag förklarar för er, så den här vinkelseparationen, hur stor den här ringen är och därmed hur lätt eller svårt det är att observera det här. Ja, det beror just på skalan med massan, visserligen roten ur massan. Men då är det så här att om vi tänker oss att linsen inte är en stjärna utan en hel galax, då är vi plötsligt i det här området med vågsekunder. Så tillbaka till samma typer av vinklar som astronomer redan 1919 hade visat att det går att mäta. Eller till och med vågminuter, alltså ännu större. Så det här var helt klart tillgängligt för astronomer. Och nu hoppar jag fram i tiden många, många decennier. För även om det här var klart för då astronomer att det här var någonting att leta efter, så tog det ända fram till 1979 innan man faktiskt lyckades ha tillräckligt bra teleskop för att hitta det här. Och det blev rena julafton när Hubble-teleskopet skickades upp i början på 90-talet. För då kunde man verkligen se sådana saker som både det här system där linsen är en galax, eller det här andra scenariot som Zwicky var inne på, att en hel grupp med galaxer kunde tillsammans bygga en lins. Och alla de här cirkelsegmenten ni ser på flera ställen här, det är precis vad man kan se här. Det är olika källor bakom hopen som tack vare gravitationslinsning ser ut som delar av en ser ut som en cirkelsegment. Så det här, det är ett helt ny inriktning inom astronomin föddes. Och jag kommer då sakta in på det här som jag ville egentligen fokusera på idag. Det är så här, okej, det här var fantastiskt och man kunde lära sig förfärligt mycket om till exempel hur tunga galaxer är. För det här, man kunde ju vända på resonemanget och från de här vinklarna ta reda på hur tung linsen är. Det vill säga väga galaxer, som är annars väldigt svårt att veta hur tung en galax är. Men sen kan man ställa sig frågan, finns det något mer man kan göra med gravitationslinser? Det jag har tyckt det har varit roligt att fokusera på, det är
huruvida man kan hitta linsade supernovor. Innan jag förklarar exakt vad supernovor är, ni har redan tittat på den här bilden här ett tag. Och det här visar hur en supernova är en stjärna som exploderar. Och explosionen gör att det är som en klot av eld som växer och intensiteten och till och med färgen ändras med tiden. Så vad det här tillför eventuellt, om man kan hitta sådana system, att man inte bara kan testa den rumsliga delen av rumtiden som man kan göra här. Men man kan även titta på vad händer med klockor, vad händer med tidskomponenten. I och med att supernovor ändras med tiden. Till skillnad från galaxer som ändras extremt långsamt. De ändras med tidsskalor på miljoner eller miljarder år. Så där har vi inte en chans att göra några realistiska mätningar. Så att det finns då, om man nu får välja, så finns det ytterligare en variant här man kan fokusera på. Det är att de vissa typer av supernovor som kallas för typ 1A-supernovor, de fungerar som standardljuskällor. Vi vet exakt hur mycket ljus de sätter ut. Och om vi mäter dem via en lins, ja, då kan vi ta reda på hur förstoringseffekten är. För att vi vet hur mycket den här lampan har från början och så mäter vi något helt annat. Då kan vi exakt ta reda på hur bra den här linsen är och studera egenskaper av den här linsen som jag kommer att återkomma till alldeles strax. Innan jag gör det tänkte jag bara visa snabbt en blandning av bilder och animationer av en så kallad typ 1A supernova. Det är alltså vi som när vi letar efter supernovor. Så tar vi bilder, till exempel optiska bilder som i det här fallet. Och så har vi många galaxer i siktlinjen. Och så kan man tänka sig vad som händer i en sån här galax som består av miljarder stjärnor. Så kan det ibland finnas, eller det finns system som ser ut som det här, ett binärt system. Där ena stjärnan får massa från den andra tills den till slut inte orkar stå emot och den exploderar. De här supernovorna exploderar alltid på ungefär samma, lika mycket bränsle. Det är exakt lika mycket massa som exploderar och därför sätter de ut ungefär lika mycket ljus. Oavsett vad, i vilken galax eller i vilken riktning man tittar. Och det här ljuset ändras med tiden på det här sättet. Här ser ni dagar från explosionen. Och explosionen då, ljusstyrkan når sitt maximum efter ungefär knappt tre veckor. Och sen avklingar ljuset lite långsammare. Men här har vi den här klockan som man eventuellt kan använda sig av för att göra intressanta studier. De här supernovorna som Mohammed också nämnde i början har jag och andra varit med att använda en lång tid. De är exakt av skälet jag nämnde dem. Eftersom de är standardljuskällor så använder vi dem för att mäta avstånd i universum. Och det här är då var så här att vi har visserligen vetat i över 90 år att universum expanderar. Och det här är tack vare observationer och tolkning av sådana som Edwin Hubble efter, som har gett namn till Hubble-teleskopet. Eller Georges Lemaître som är kanske mindre känd men nog gjorde lika stora bidrag i fältet. Så att det vi tänkte då för en sådär 30 år sedan att vi skulle då mäta hur universums expansion sakta ner på grund av just gravitationskraften som då drar alla galaxer mot varandra. Det var det vi skulle mäta, tänkte vi. Men det vi faktiskt mätte var något helt annat till vår stora överraskning. Det vi mätte var att universum istället för att sakta ner, vilket vi tyckte var ganska rimligt att tänka med tanke på att galaxerna är väldigt tunga, att de skulle dras till varandra, då skulle den här expansionen sakta ner. Det vi i själva verket mätte då i slutet på 90-talet, det var att man kan se det i de här grafen, varje punkt är en supernova och de avstånd till en supernova och det här är någon sorts medelvärden då. Och då vi kunde mäta som funktion av tiden från idag och eftersom universum expanderar så svarar det även mot hur mycket mindre universum var när supernovan exploderade. Och när vi kunde lägga dem i en sån här graf så märkte vi att till vår stora förvåning så låg de inte alls ute efter de här röda kurvorna som vi trodde vi skulle hitta utan de låg på en annan kurva
som då beskriver ett universum som vars expansion accelererar. Det här var en jätteöverraskning. Och då småningom ledde det till att vi förstod att vi människor och allting vi lär oss i skolan, allting det här vi ser i det periodiska systemet, egentligen utgör 5% av det som universum verkar bestå av. Så mycket som 70% är just den här lite obskyra energikomponenten som tvärs emot går tvärs emot gravitationen och får allting att expandera snabbare. Det här kallas ibland mörk energi eller kosmologisk konstant. Och sen finns en annan del av materien då som faktiskt liksom våra atomer dras motverkar mörk energin. Men till skillnad från vanlig materia så vare sig absorberar eller emitterar ljus. Så att vi känner av att det är bra att vi känner av det här gravitationellt, men det är inte alls lätt att påvisa vad det är för någonting. Så att vi vet just nu, vi befinner oss i den något besvärliga och pinsamma situationen att vi egentligen bara förstår vad 5% av universum, det är sånt som gör experiment på labbet. 95% vet vi egentligen inte vad det är. Och jag säger det här som introduktion till varför det är viktigt med nya typer av mätningar. För vi har så mycket som vi inte förstår att varje ny sorts mätning kan vara väldigt betydelsefull. Nu var de här mätningarna från slutet på 90-talet blev väldigt betydelsefulla då också. Det här ledde till 2011 års Nobelpris och som då tilldelades ledarna för de här forskarlagen. Här är Brian Schmidt och Adam Rees. Här är då Saul Perlmutter som jag har jobbat med sedan början på 90-talet. Så det här var otroligt spännande och väldigt rolig tid. Okej, så... Som jag sa till er, så idén då, varför det här kommer upp nu, det är idén att kanske kan mätningarna av gravitationellt linsade supernovor ge några nya och med lite tur, lite oväntade svar. Men, jag berättade ju för er hur himla svårt det var att hitta linsade galaxer. Och supernovor, det är ju ännu mycket mer sällsynt. Varför är de sällsynta? Jo, de smäller då och då, men de bara lyser upp i några veckor som jag visar er. Galaxer, de lyser hela tiden. Så att det är klart, man behöver inte ha något bråttom. Man kan leta i himlen och hitta dem. Medan supernovor, som sagt, det låter som ett omöjligt projekt. Men omöjliga projekt är just de som är roliga att ge sig in på. Och vi i Stockholm har varit inblandade i ett projekt, teleskopprojekt i Palomar. Observatoriet och Palomar observatoriet finns i Kalifornien, i bergen någonstans mellan Los Angeles och San Diego. Och det som gör det här till de här teleskopen intressanta är att de är helt robotiserade. Framförallt den här som P48 som kallas för Survey Telescope och den här som kallas för Classification Telescope. De här två, det finns egentligen ingen människa som behöver vara där, utan de kör på nätterna automatiskt och de täcker en stor, den här i alla fall den här P48 täcker en stor del av himlen, så att om man vill leta efter något väldigt sällsynt, det första man ska göra det är att leta på väldigt många ställen, och för att leta på många ställen måste man ha kamera som då just täcker en stor del av himlen, och den här teleskopet hade en kamera som just hade en gigantisk kamera. Bara för att visa själv, det här kameran som fanns på det instrumentet, och det här var största kameran som vi använde på 90-talet när vi skulle hitta det vi upptäckte att universums expansion accelererade. Och som jämförelse har jag också klistrat in månen där, så ni förstår ungefär hur stort det här är då i himlen. Men det är inte bara, om man ska hitta någonting som en supernova, man måste hitta den precis nära smällen för att man ska kunna göra något roligt med den. Så att det är inte bara teleskop och instrument, det är också dataanalys och snabb dataanalys. Så här visar jag bara snabbt schemat så att ni förstår ungefär hur ett sånt här projekt, svårigheterna, utmaningarna med ett sånt här projekt. Att man tar en bild av himlen, och nu har jag skurit ut en bild av en enstaka galax. Och så processerar man den, det vill säga att man korrigerar för skönhetsfel och så vidare i kameran.
Och så jämför man då med en bild som man har tagit av till exempel av samma galax några veckor tidigare. Och så subtraherar man. Och här ser ni ungefär hur lång tid det här tar. Så efter knappt 5 minuter har bilden som har tagits från teleskopet hamnat på våra datorer. Vi tittar på skillnaden mellan två. Och så kan man se att det finns ju saker och ting som skiljer bilderna åt. I det här fallet så har vi faktiskt två saker som skiljer åt. Så att ofta är det som det här visar sig vara en riktig supernova. Det här visar sig vara något problem med just själva bilden. Och för att kunna avgöra om det här är ett problem eller på riktigt, så det här skulle ta alldeles för lång tid för människor att titta på. Då använder vi datorer och artificiell intelligens att gå igenom de här bilderna. Och på en halv minut så sorterar de väljer ut de som är intressantast för människor att titta på. Så en halv minut av artificiell intelligens. Efter en halv minut till så har det här laddat sin databas. Och då kan vi människor, så att säga, i vårt fall var det ganska smidigt. För att så när det var natt i Kalifornien så är det morgon i Stockholm och Israel, som det var andra ett annat institution som inblandade det här. Och då kunde vi då, våra studenter, titta på de här några stycken enstaka fall som vi hade då filtrerat ut via den här processen. Och konstatera om det verkligen handlade om en supernova eller inte. Och om det var en supernova, då skulle vi göra en massa uppföljningsmätningar. Och ibland kunde vi hitta saker. Ibland när det var riktigt lyckat så kunde vi hitta supernovor precis när de smällde. Det här är ett speciellt roligt fall. Det här är då M82, en av våra närmaste galaxerna. Och då, den här supernovan smällde. Det var en av de närmaste supernova som har smält. Det var definitivt den närmaste som smällde under den tiden vi gjorde experimentet. Och då kunde vi följa den mer eller mindre från explosion ända upp till att ljuset helt försvann, så att säga, från tröskeln. Men det här som jag visade nyss, det var roligt, men det var väl inte oväntat. Men det som hände i oktober 2016 var däremot oväntat. Väldigt oväntat. Ja, det var en söndag och jag minns det väldigt väl att vi skulle egentligen ha varit på resa. Men resan ställdes in och jag satt hemma istället framför datorn. Och så såg jag någonting komma från datorerna på Caltech som jag tyckte var väldigt intressant. Det såg ut att vara precis en sån här typ 1A supernova som jag nämnde för er. Men den lyste 70 gånger ljusstarkare än vad den brukar lysa. De här som jag berättade för er, de här var ju standardljuskällor. Vi vet hur starkt de lyser, så att 70 gånger, det händer inte. Utan, nu visar jag er inte bara bilder från en natt, utan vad jag visar er en sammanställning av mätningar av flera nätter. Och de här olika kurvor visar mätningar genom olika filter, det vill säga olika färger. Och så här nere ser man var supernovan borde ha lyst, vilken intensitet den borde haft om den inte var förstärkt. Och här var vi mätte, så vi kunde i alla dessa färger mäta en rejäl förstoring. Och där så tänkte jag att det här kanske är en linsad supernova som helt enkelt ljuset råkar gå förbi en förgrundsgalax. Så det här var jättespännande och då började vi ringa till runt alla som hade tillgång till teleskop av olika slag och skriva brev och mejl till alla och tycka att det här är unikt, det här borde vi följa upp. Men låt mig förklara för er varför våra mätningar inte räckte till för att se de här upplösta bilderna, de här ringarna som jag visat er tidigare. Vinkelupplösningen på teleskopet i Palomar var så här dålig. Så här är pixlarna jättestora. Tänk er en gammaldags telefonkamera som hade jättestora pixlar. Ungefär så här ser det ut. Priset vi betalar för att titta på jättestora himlen, det är att vi har inte så skarpa bilder i vinkelmässigt. Så vad vi gjorde då, det var att vi tittade på använda oss teleskop som använder sig av något som kallas för laser guided star adaptive guide star adaptive optics. Det finns kluriga tekniker genom att skjuta laserstrålar mot övre delen av atmosfären. Kan man injicera en signal som sen studsar tillbaks och som man sen har speglar som fångar upp det här ljuset och korrigerar för nära turbulensen i atmosfären.
Och tillsammans med de här systemet kan man då få en mycket skarpare bild. Så att det här och det här är ju faktiskt samma system. Det är precis den här pricken här som vi försöker att titta mer i detalj. Och här börjar man ana att det kanske finns en ring här. Och det här är alltså från Keck-teleskopet. Det uppenbara här är att titta på Hubble-teleskopet. Och det här tog ju lite tid innan vi fick återigen svar från Hubble-teleskopet att ja, de var beredda att titta på det här. Men det här var väldigt spännande och en av mina största nagelbitare var när vi då fick via deras live feed att nu höll de på att titta på den här supernovan och som då hade det inte särskilt roliga namnet IPTF-16GU. Ibland är man inte så kreativ när man kommer på med namn, men det här var ett arbetsnamn som vi hade då för varje transient i det här projektet hade ett sånt namn då. Sen när data kom ner så höll jag på att få hjärtinfarkt för att när jag öppnade den här första Hubble-teleskopbilden så såg jag ingenting. Det vill säga att våran supernova skulle vara här i mitten, men där fanns det ingenting. Så vad hade hänt? Hade vi helt enkelt missat koordinaterna? Jag och mina kollegor höll på att leta runt här på bildernas kant och se om vi kunde förstå vad som hade hänt. Och där, i yttersta kanten av kameran, hittar vi våran supernova. Så att vi hade haft en sån tur i oturen. Oturen var att Hubble-ingenjörerna hade faktiskt pekat fel. Det var faktiskt inte pekat dit vi hade sagt. Och det är en lång historia varför det var så. Men icke desto mindre, vi hade tur att den kunde lika gärna ha ramlat ut. Men det gjorde inte det, utan det hamnade på kanten där. Och sen fick vi då efter det här massa bilder där de hade faktiskt centrerat om kameran. Så att det var ju naturligtvis väldigt mycket bättre om man har bilden väl centrerad. Och det här då blev just den här första upptäckten av en så kallad typ 1A supernova som är gravitationellt linsad. Och här ser vi då sammansättningen av dels de här stora bilderna från Palomar där man ser att man har ingen bra vinkelupplösning men man täcker en stor del av himlen. Och det behöver man heller inte ha för att hitta en sån här linsad supernova, för det vi är ute efter är någonting som lyser oväntat starkt. När vi väl har en sån kan vi gå in och zooma med bättre och bättre instrument. Så till slut var de här fina bilderna vi fick från Hubble, och här är då också en tjusig bild i en annan våglängd som vi fick från Keck-teleskopen som jag visade tidigare. Jag vill nu passa på att tacka också mina kollegor här i Stockholm som jobbade jättehårt med den här mätningen. Så det var Raman Amanulla som nu har bytt namn till Amandius, Joel Johansson, Suhail Dawan och Edvard Mörtsell. Och de här tre jobbar fortfarande med mig. Och här ser ni lite grann schematiskt vad det var vi hade då sett. Så det här är Hubble-teleskopet. Det här är då en förgrundsgalax som då fungerar som en lins. Här är då supernovan här och galaxen där supernovan sitter. Och när man ser det här på grund av krökningen, på grund av krökta rumtiden, när man projicerar det man faktiskt ser på en skärm, så ser det precis ut som det jag visar er. Att det är de här fyra punkterna som var då bilden av supernovan. Och det här är den här cirkelsegmentet, så en del av galaxen som vi, om ni tänker er på den här experimentet vi sa med vinglaset och foten, så kan det vara så att den galax kan se ut som en del av en ring. Att det blir fyra bilder är ganska roligt, för att det är ju, återigen, om ni leker med olika typer av vinglas så kan man få det här också. Vad det här egentligen säger är att linsen inte är sverigesymmetrisk, utan den har två axlar. Den har alltså två olika dimensioner på olika axlar. Jag tänkte nu fokusera lite grann på lite intressanta saker som har kommit ur det här. Dels är det så här att det här är nog bland de mest kompakta linssystem som någonsin hittats. Vad menar jag med det? Jo, om man tittar på hur långt bilderna är ifrån linsens mitt, så är det 0,3 vågsekunder som svarar mot ungefär 3000 ljusår. Det här är ju jättestort i vanliga fall, 3000 ljusår. Men för att de här typer av bilder är det här ovanligt nära mitten. Det andra som var väldigt spännande, det var att
Bildernas intensitet var förvånansvärt. Det var oförvånansvärt stor kontrast mellan bilderna. Alltså de är alla ungefär lika långt ifrån mitten. Så om man tänker på det här som vi pratar om, med man leker lite grann med vinglaset, så är det väldigt, väldigt svårt att få till någonting som lyser på ena sidan så här lite, så här mycket mer på andra sidan. Det här är ett tydligt tecken på att linsen inte alls är en enkel homogen sak som till exempel foton av ett vinglas. Så att en sak som jag tyckte var väldigt spännande är att vad vi förmodligen ser här, det är att utöver den här stora galaxen som då linsar de här bilderna så att de faktiskt, vi ser multipla bilder, det finns, som vi är tillbaka till det Einstein ändå var inne på 1936. Det finns förmodligen ytterligare linser, stjärnor eller ännu mer spännande svarta hål eventuellt, som förstärker en del av de här bilderna. Så det här skulle eventuellt kunna tala om för oss dels den här granulariteten, vad det finns, hur den här linsen ser ut, vad det finns i mitten och i centrum, runt centrum av galaxen, till exempel finns det stort antal svarta hål då. Nu, jag kommer hinner inte berätta så väldigt mycket mer om det här systemet, utan jag vill bara, nu tiden börjar ta slut här, jag vill berätta att vi har större projekt på gång. Så att det här var kameran vi hade i, vi gjorde den här upptäckten med. Nu har vi precis, sedan en tid tillbaka har vi byggt upp den här kameran på samma teleskop som är ytterligare många gånger större. Och då är det här, precis som jag var inne på, att ska man leta efter någonting väldigt sällsynt så är det bra om man letar stort och brett. Och med den här kameran kan man göra det. Det som också finns kommer snart och där vi också deltar i något projekt som heter LSST, som är ett teleskop i Chile som visserligen har den har inte lika imponerande kamera. Den är bara lite större än vi hade på förra instrumentet. Men medan det här sitter på en teleskop som är 1,2 meter i diametern, så är den här ett teleskop på 8 meter. Så att mycket större teleskop, det vill säga att vi kan fånga mycket mer ljus och vi kan gå hitta linsade supernovor mycket längre bort. Varför vill vi göra det här då? Ja, det här för mig tillbaka till en annan gigant inom astronomin, en norrman som heter Sjur Refsdal. Hans idé från 1964, det var så att om man då har en system, nu visar jag två bilder, det vi hade förut var fyra bilder, men om man har en supernova där man har till exempel två bilder ifrån, då kommer vi mäta att bilderna kommer fram till oss vid olika tidpunkter. Okej? Okay. Så och det visar sig, det han visade redan 1964, så att tidsskillnaden mellan ankomsttiden på ena bilden och den andra, den tiden, ja, det beror helt enkelt på hur långt ljuset har färdats, det vill säga var källan finns, samt hur stark rumtidens krökning är runt linsen. Tillsammans gör de här två effekterna att man kan mäta hur snabbt universum expanderar om man bara lyckas mäta väldigt noggrant tidsspannet mellan ankomst, så att säga, toppen av första bilden kontra toppen av andra bilden. När han föreslog det 1964 var det här lätt som science fiction. För att, som jag berättade för er, man hade då inte ens hittat en linsad galax. Det tog ju hela 15 år efter det här att man hittade en galax. Och sen nu är vi tillbaka till 2016 när vi faktiskt nu kan göra det här med supernovor. Så att idén är att använda då supernovor som klockor för att mäta universums expansion. Nu börjar jag komma till slutet av mina 45 minuter, ja, ganska exakt faktiskt. Och jag vill bara summera och berätta vad vi har sett, vad vi har att se fram emot. Först, kanske inte minst, flera tjusiga bilder. Jag är personligen väldigt förtjust att titta på de här bilderna av linser, så jag ser verkligen fram emot att hitta nya system. Två eller fyra bilder eller ännu mer och så vidare. Gärna bakom en galaxhop som vi får massa häftiga segment, cirkelsegment. Men om man bortser ifrån det estetiska så är det ju min uppfattning att vi kommer att få precisa mätningar av universums expansion
som då är viktiga om vi ska kunna svara på vad mörka energin egentligen är. Vi måste ha fler mätningar, olika mätningar, mätningar på olika typer av atomskalor. Och det kan vi nog göra tack vare de här supernova-klockorna. Sen kan vi då, som jag nämnde för er, den här extra linsningen som vi får, som vi kan väldigt lätt se med, i den här supernovan jag visar, det tyder eventuellt på att det kan, svarta hål skulle kunna utgöra en del av den här mörka materian. Svarta hål är ju nästan per definition mörk materia. De skickar inget ljus. Vi kan ju, de verkar gravitationellt, men emitterar inget ljus. Så att de utgör en del av mörka materian. Det kanske är en försummande liten del av mörka materian, men hur mycket det är, det är spännande att veta. Om jag nu tar ännu större i stora sammanhanget, vad är det den här forskningen syftar på? Vad är det vi vill göra? Vi vill förstå om det finns luckor i vår förståelse av tyngdkraften. Är det så att vi har förstått rumtiden nu? Har vi förstått det helt och hållet? Eller finns det ytterligare lärdomar som gör att Einsteins teori kanske inte är fullständig, utan vi kanske behöver en ännu bättre teori för gravitation och rumtiden? Och det är det sista då jag vill ta fasta på, att det är ju inte alls osannolikt att det är fallet, för att Einsteins teori beskriver det allra största universum. Men sen har vi ett helt annat teoretiskt ramverk som innefattar till exempel kvantmekaniken för att beskriva det allra minsta i universum. Det som händer under, på subatomär nivå. Och man skulle gärna kunna ha ett system där ett teoretiskt ramverk där de här två värdena kan beskrivas med en och samma teori. Och där är vi inte ännu. Men det är ett mål, och det är därför mycket av vår forskning syftar på att just komma dit någon gång. Och med detta sagt vill jag då tacka er för uppmärksamheten. Och om det finns någon fråga så kan jag försöka svara på det. Tack så mycket. Stort tack till Ariel för excellent föreläsning. Tack Ariel.